Hej mina darlings och välkomna till ännu en video. Jag hoppas ni har haft en bra vecka och att denna onsdag har varit bra för er mina darlings. Den har väl varit bra för mig, I guess. Fan, fin mig på benen. Idag så ska vi sminka oss igen, såklart som vanligt varje onsdag nu framöver. Och idag tänker jag göra en emo-sminkning. Man bara... Make all the people go crazy and wild with the dead. Eller det som jag kommer ihåg emo-sminkning, och det är ju typ så här skitsvart kring ögonen, helt bleka. Väldigt så här, vissa tjejer som hade varit så här lite mer fancy pansy vampire emos liksom, hade lite så här markerat så vi där liksom, och väldigt så här markerade läppar och ja, sånt är nice indeed. Så det ska vi ta och pröva idag, så jag lär mig lite of course. Så let us start with some priming indeed. Som primer tänker jag använda Q10 fuktkräm för män, Q10 ögonkräm och så såklart primer spray. Anledningen till att jag har de här tre, det är för att jag är väldigt torr i hyden. Har jag inte fuktkräm på ansiktet först, så kommer allting bara kaka sig och se för jävligt ut. Så vi smörjer bara i tjockt lager. Var är min spegel? Där är spegeln. Så tittar vi ner i den så ni bara ser mitt hår. Och så drar vi bara lite så kicks. En målning kring ögonen. Och så bara, make it spread all over my face. Vad tjockt det blir där. Jag är ändå rynkig som fan på ögonen, så det spelar ingen roll. Det är bara att torka. Så medan jag torkar innan jag tar bort primersprayen, torkar det på tröjan. Jag har en gammal tröja på idag för att jag kunna göra så här. Jag kommer använda det här kontorkittet. Det har från ljus till jättemörkt. Jag kommer även använda den här korrektorkrämen, som jag använder i vanliga fall också. Den här ögonskuggepaletten plus den här ögonskuggepaletten Pastels, för att det är den där orange det här i, eller den blåa, beroende på vad jag väljer, kommer nog bli bra. Men jag ska vara lite emo goth. Och så tar vi och primar mig nu då. Ett, två, och jag hatar det här. Han var, give me that kärring lukt, yes. Då ska vi börja med foundation. Med vad man emo lite sådär vill dö, så får man ju ha ljus foundation och concealer. Ljust pyder. Jag gör väl som jag brukar. Jag tar och tittar mig i spegeln. Och så ser jag ju direkt att jag måste kolla och korrekta mig. Lite grann. Och det gör vi med lite grönt. Då tar vi en packing brush. Jag tycker om att bara packa på sminket. Jag mörkar mina ögonbryn igår så att jag är helt röd ovanför där. Så det är där det kommer bli idag. Jag kommer även ta lite red correction kring näsan. För det är alltid bra att korrekta näsan, så inte folk kallar han för Rudolf med röda mulen. Jag tar lite där i mitten också på det där, så att det där röda skärsåret inte lyser igenom för mycket. Oj. Nu är min bas färdig. Nej, det är inte. Vi tar lite mer grönt, för det är alltid bra att ha lite grönt. Grönt. Lägger vi ut det kring näsan. Jag lägger på som jag har bränt mig, men jag vet att jag är väldigt röd kring näsan. Röd kring näsan. Så, vad är det lila till för det har jag glömt? Yellow, sallow skin. Sallow, alltså att det är så sallow. Och runt under ögat brukar jag också vara lite sallow. Precis under min påse, Ica-påsen här. Bara packa på det som en jävla raccoon-i-cooney. Jag måste ju få till den där riktigt leka, nästan vit. Så. Gör det lite ljusare precis vid hårlinjen där, så att håret som ser ut som man har peruk på sig. Okej, nu ser detta för jävligt ut, men vi tar och bländar detta nu då. Med denna beauty blender. Press and roll, my little darlings. Press and roll. Det får pressa ut i huden och in i porerna. Vi gör så gott vi kan. Den där får sallow skin tone, som alabaster, att den lyser igenom och så här skiklig gul glåmighet. Glåmig sallow, glåmig hud. Jag märkte att jag är mest glåmig vid ögonen, i och med att det här, när jag bländar detta, att det nästan försvann. Och det här ska jag hålla när jag geggar på det andra, så sätter vi detta med lite setting spray. För i och med jag har typ två bas, olika sorters bas på mig nu, en correction bas och en foundation, så måste det här bli bra. Oh, aj! Nu så nu börjar det roliga, och det är ju foundation bas, just det, den här ljusa foundationen, väldigt lös. Så vi tar och en liten rejäl kladd så liksom.
Man bara ett pump räcker, man bara nej, jag har en pump för hela jävla världen. Typ så någonting. Jag tror det räcker, så alltså, den är så lös den här, så det är inte sant alltså. Får vi försöka hålla spegeln så utan att vi spiller. Så bara stryker vi ut det här nu då. Så högt upp det bara går. Och även i ögonbrynen, för jag kommer fixa dem också ju såklart. Och i och med att jag har så kort hår på sidan så kommer det hamna i håret. Så det är så jävla blöt. Blöt foundation. Så den är så blöt så den blir inte ens torr. Så bara duttar vi lite så här. Så. Någonting. Så kanske. Fan vad den suger åt sig jättemycket den här. Concealer. Ni lägger det så. Bara geggar på. I och med det här inte testar på djur så känner jag att jag får en liten allergisk reaktion varje gång jag lägger på det. Alltså det svider i höjden. Ta lite mer. Blanda ut det. Väldigt ljus den här concealern och så dessutom så bländar vi ut det här på ögonlocken ordentligt och så mycket fina rynkor och skit. Det kan ju vara nice att det sitter. Och då tar vi ljuspuder och så tar vi biotorblendern igen. Lite så att tjockt lager där. Där ska ju sitta, ta det gott åt det här. Vissa som också det jävla dåligt YouTube. De har väldigt dåligt immunförsvar. De har dåligt immunförsvar. De har dåligt tålamod liksom. När man kollar på bloggar och sånt. Och så bara har de liksom ro att sitta och bejka som jävla. Och det är, ja. Det här blir faktiskt förvånansvärt bra. Det är nog den första basen som jag lägger som blir så här jämn och fin och bra. Delicious. Man bara, nu pallar jag inte vänta med att det gick typ 2 minuter, men ändå. Så därför tar vi lite mer puder. Så. Så vi har det hela lägenheten, för jag älskar ju sånt, för jag ska ändå städa imorgon. Ja, den är köket, motherfucker. Så tar vi och lägger puder överallt nu då. Så det är egentligen här för sånt löspuder, för det verkar så jävla nice att sätta smink med. Pink ögonen. Så jämnt och fint det blev, jag är helt amazed by myself. Lite mer puder, har ingen dött av. Jämnt och fint. Jag har noppat ögonbrynet helt fel. Jag menar, så här väldigt elastisk på ett vis. Aj. Likadant är det. Särskilt kring ögonen är det så elastiskt liksom. Och det är inte så nice. Men nu sätter vi den här basen, för jag är nöjd med den. Ja, det kliar där. Och jag tänker ta lite contour och lite rouge och lite highlight nu. Och i och med att jag inte är så blek som jag önskar att jag vill ha. Så därför tar vi och får få den där lite vampiric glow highlight i hela ansiktet. Det ska bli sådär lite translucent afterlife glow, så man verkligen kan se ut som man har begått självmord och sen kommit tillbaka liksom. Att highlighta så här hela ansiktet kan ju vara bra om man ska på Halloweenfest någon gång. Glowy glow. Lite mer outerworldly har ju ingen dött av, så att vi kör lite mer. Lite till. Alltså hela grejen var ju att det var fjortisar versus emosar. Och fjortissminkning och emosminkning är typ samma sak, fast helt inverterad typ. Emosarna var helt flawless, jämna och bleka, men svart som kring ögonen. Fjortisarna var helt tvärtom, de var fortfarande jämna och fina full coverage liksom. Men de var bruna, ljusa läppar, ljus kring ögonen och ljus hår. Och emosarna var bleka med mörk kring ögonen, mörk på läpparna och mörkt hår liksom. Det var det liksom. Jag tycker jag får till den där lite glowy glowy, looky looky now. För att jag ska reflektera så mycket ljus som möjligt, så jag kan bli så blek som möjligt. Ja, då var det klart. Och nu så är det ju att jag ska ha contour. Alltså jag vet inte om det var så mycket contour som gällde. Så jag tänker jag ta, inte den för den är för ljus, men jag tänker ta den. Har vi den? Pang. Man ska se som man håller på det. Så man bara titta, det blir bra direkt. Om man ser sådär. I don't care, mother. I do what I want. Så blir kontoren bra direkt. Mamma, jag kan inte få nog kontor. Lite mer kontor har ingen dött av. Det ska vara mörkt som satan, så att det ser ut som man håller på att dö. Vi tar lite mer puder bara för det. Jag såg att jag var tillräckligt bläck, och då slår vi inte av överflödet, utan vi bara kör stenhårt utanpå så. Och får till den där riktigt insjunkna looken liksom. Då tar vi lite ljus highlight här uppe så. Vi tar den som glittrar lite, reflekterar ljuset. Av med överflödet. Och sen så, I don't care mother, I don't care. I don't care motherfucker. I want to die. Oh, mamma, jag måste ha mer contour. Ta den mörka plus den ljuset. Sallowa in här uppe. Så något. Fan vad bra det blir idag. Jag är helt amazed.
Men den här kontorn ser väl inte helt fel ut. Men jag kan faktiskt inte komma ihåg att de hade kontor. Men nej, det var mer fjortisarna som hade kontor. Men det blir snyggt i vilket fall så vi låter den vara kvar. Motherfucker, where are you? Hello? Stay there bitch. Nu kommer ju det svåra, det tänker jag ta till sist. Och det är ögonen, så jag skiter i dem. Läppstift istället. Jag tänker göra en grej som jag vet att en tjejkompis till mig brukar göra. Lite svart ögonskugga så. Och sen så plutar vi med munnen som en jävla guldfisk. Nej, gör vi inte så, vi gör så här. Tar vi lite mer ögonskugga. Du blir gärna så att de gör sådär, oh fuck you, gå och dö, mamma. Mamma, jag bryr mig fan inte. Nu har jag ingen läpppenna, så här får vi ta en spetsig ögonbryn, eller kajal. Och så får vi lägga en linje här runt om så att läpparna blir, alltså läppkanten blir en markerad. Så något va? Tanken med det här var ju att ytterkanten av läppen ska bli markerad och liksom lite mörk, like so. Och så ska vi ha det här röda läppstiftet på inuti. Så det ska liksom fejda från mörk till rött liksom. Och jag får se hur bra det blir. Så let's do this right now. Alltså det här kan faktiskt bli bra. Jag har bara varit lite duktigare på att lägga jämnt eller haft ett annat mörkare läppstift så hade det här faktiskt blivit bra. Men det här är typ utanför här. Oj. Jag fattar inte varför jag måste vara på och pilla med fingrarna. Ja, men det blir skitbra. Så, som en väldigt sensuell idag. I should, because it looks motherfucking amazing. Vi får väl ta och fixa mina ögonbryn lite grann. Browgel, en fluffig pensel. Och så tar vi precis lite mör på den. Då slår vi av ögonöverflödet och så bara precis så penslar vi dem så de blir mörka. Och så tar vi precis lite brow gel i så de ska bli sådär, försöka få dem att se lite sådär spissiga och ligga sådär klistrat mot det sådär vampyriskt ditmålade. Jag kan tyvärr inte raka av med mina ögon, men bara få måla lite ett par nya, det tänker jag absolut inte göra för jag är ändå hyfsat nöjd med mina ögon and brain. Oj, jag får hämta en tops. Fram till det där hände så gick det faktiskt bra med ögonbrynen idag. Mother, I told you I don't want to play with the other kids. I want to stare at my pappas grave all day. Nej, fy fan vad jag är rå. Men alltså jag känner mig faktiskt fruktansvärt sensuell plötsligt. Alltså jag förstår ju att tjejer ville sminka sig sådär. För man känner sig väldigt sådär vampyrikt sensuell liksom. Men vi ska faktiskt ta och gå över till eyeshadow nu. Till eyeshadowen så kommer jag använda samma palett. Mega sultry. Tänker använda den här lila färgen. Men jag ska pröva med. Det här är en vanlig mål. Alltså det här är en målpensel. Alltså som man målar målgrejer med. Alltså konst. Men jag ska pröva och se om jag kan lägga en. Det gick inte mig. Dumt av mig att ens tänka den tanken kände jag. Vi tar den lila igen. Och det är pastellfärgerna. Bara vi kör på som fan. Vi bara satuerar penseln. Så. Så. Och sen så kör vi igen. Det blir faktiskt bra idag. Jag kan lägga på ögonskuggan idag nästan. Kanske. Alltså den ögonskuggan är faktiskt rätt snygg. Alltså den här pastelllila. Upp så liksom och ut. Så något. Gör vi samma sak här. Försiktigt lägger vi det från ögongloben och ut så på sidan. Alltså den är inte så iberpigmenterad. Det gör ingenting för att då är det lättare att man inte gör misstag. Misstag! Alltså den var faktiskt jävligt grann. Men att bara ha den sådär för sig själv. Vet ju fan om jag hade velat det. Även om jag hade skulle ta den här till vardags liksom. Jag hade ju väldigt gärna velat accentuera den med någon annan färg liksom. Lite mörkare lila som vi har i denna. Sultrin närmare kanten på ögonlocket. Det här ska vara liksom själva ögongloben. För så jag går från mörkare till ljus. Alltså från mörk till ljus liksom. Liten bit här upp så. Så. Förlåt, ni kommer inte se någonting nu.
Den var också jävligt snygg, men vi ska ta en liten bara packing brushen. Den mycket, mycket mörka ögonskuggan, och sen typ svarte. Och så kunna dra det liksom ända inne vid kant. Fuck, det var inte bra att lägga med den. Får pröva den här borsten istället. Och så, så. Det blev faktiskt bra. I'm feeling like the vampire queen herself. Alltså jag har inte så mycket att säga nu mer än att jag är fan förvånad över mig själv nu. Det går det precis lite in under så och så. But mom! Så pang! Alltså det här blir bara bättre och bättre. Jag känner att ni också är fett förvånade. Alltså övergången, den är så subtil så att det syns knappt. Alltså det är helt förvånad. Alltså detta blir fan bra. Alltså lite sådär, lite skimrigt blått här uppe. Bara för att ge det lite mer, för att ge det lite mer liv. Utan att förstöra det med det mörka divine vampire look liksom. Så vi lite, precis lite under ögat så. Kan man bara, ah, so beautiful. Vi tar lite mer. Så. Alltså det här blir fan bättre än förväntat. Nu är det bara liquid eyeliner kvar och mascara. Så därför tar vi liquid eyeliner och det är, nu ska vi se om man kan fucka upp det här riktigt jävla hårt. Vad den är lös. Man måste vara så jävla mycket produkt på. Fan vad liten flaska här. Fan vad jobbigt allting blev. Oj, ja. Det hamnade det skulle i alla fall. Alltså, blir det här bra, blir jag fan fett förvånad. Åh, men kolla! Mm. Ja, men titta! Det blir ju helt fantastiskt bra. Alltså, jag och liquid eyeliner var ju ingen bra kombo. Vad? Nej. Jag har redan kört det skämtet en gång. Det var inte roligare nu än vad det var första gången. Så nu ska vi lägga lite mer kajal. The wet line. Oh, yeah. So hot I can die. Och nu är det bara mascara. Let's put on that mascara right now. Lipstick on this motherfucker, then I'm done. Ready, ready, oh my poly, ready, ready. Min armorvåge, den försvann. Och highlight på. Oj, vad jag är röd på benet. Så mina darlings, då var denna sminkningen färdig. Ni såg inte när jag tog på det sista av highlighten på näsan, för kameran blev överhettad och dog. Men jag hoppas ni tyckte det var snyggt, att det var roligt att kolla på. Gillar ni videon, press that thumbs up. And glöm inte att prenumerera och trycka på den lilla klockan. Och så tackar jag så mycket för att ni kollade på mig idag. Och så får ni sova gott. And I see you in a while. Bye my little darlings. But first, beauty shot. Woo!